I think it is real bad. Vad är det fisket i kvar? Ajamen! Härligt! Härligt, härligt! Ta den! Ja, jag kan se. Där är han, han är stor! Försiktigt, den är stor! Den är stor! Den är stor! Den är jättestor! Försiktigt, det här är en jättegod stats! Nej, inte skriva inte mer! Inte skriva mer! Kolla! Herregud! En jättesnäppare! Det var Erik! High five! Yeah! Fantastiskt!